Hej hörni, välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Idag är det söndag den 18 oktober, klockan är 8:50. Jag och Mattias är som vanligt sena. Han ska lämna mig här 9. Men jag är faktiskt klar för en gångs skull. Hur nice är inte det då? Så det är inte mitt fel att vi kommer sent. Idag hörni ska vi göra en grej som jag typ aldrig gör faktiskt. Vi ska nämligen fotas. Och jag ska berätta för er så här att jag är livrädd. Som jag sa i min förra vlogg att det kanske typ inte framgår att jag är blyg. Och jag är liksom inte blyg på ett så sätt att jag inte vågar prata, utan jag är bara, jag vet inte hur jag blir. Och jag är för taggad på idag, det är jag absolut. Men jag känner att jag måste prata ut med någon, och då gör jag det mer. Och det handlar också lite om så här att jag känner mig ganska obekväm där ofta. För att jag känner mig liksom lite, jag vet inte. Men det är något jag vill träna på, för att jag vill bli bättre på det. Och därför ska jag vara med idag, för jag vill se det som en utmaning. Jag ska göra det här och det är kul. Och allting grundar sig av min press på mig själv. Alltså jag har ju en extrem jävla press på mig själv i mitt huvud. Som jag bara måste släppa nu. Alltså det funkar inte att vara så liksom. Idag tränar vi. Och det är inga höga krav. Jag behöver inte bli snygg på bilderna eller någonting. Bara vara med och göra mitt bästa. Gud, det här är verkligen jag som försöker övertala mig själv om att jag inte kommer dö. Men jag hatar den här delen av mig själv. För att det låter som att jag är så otacksam. Och det handlar inte om det. För att jag är skitglad att jag får komma, att jag får den här chansen. Jag vet inte riktigt vad det här snacket leder till, om det bara blev jättekonstigt. Dagens planer är i alla fall att vi ska mötas upp ett gäng och sen så ska vi fota för våra fantastiska frisör Sofia, Best Book Girls nya märke. Så det är det som händer, så ska vi väl äta lunch och fota ännu mer och sådär. Så det blir en hel dag helt enkelt. Och där av mitt outfitval. Jag kallar outfiten för sopsäcken. Nej men alltså, jag har bara en stor hoodie på mig. För jag känner att det kommer bli kallt. Vi ska liksom fota ute en del av dagen. Och jag vägrar frysa. Så då vill jag kunna sätta på mig det här. Bra eller? Alltså det ser ut som att jag ska ut och slåss liksom. Men jag är i alla fall skitnöjd med min hårfärg. Alltså jag var fett ovan i början. Men nu har jag vant mig och den är så jävla fin. Grejen är att det här är verkligen höstigt. Jag ska visa er dagsljuset. Nu ser ni hur den ser ut. Den är liksom, ja, skitfin. Sofia är så jäkla duktig. Det är ganska svårt att göra alltså så pass blont hår som jag hade. Och göra det mörkare utan att det blir grönt. Men one and only bästa. Martina är här om typ 10 minuter. Så jag ska väl bara lyssna på musik typ. Och försöka lugna mina nerver. Det här är också en grej. Att jag önskar ju så jävla hårt att jag bara kunde starta den här vloggen. Och bara, hej uppe, nu ska vi åka in och fota i stan. Och vara skitglad och positiv. Och bara så liksom, hej jag är en härlig skön tjej. Men alltså, jag verkar ju inte så där professionell och cool när jag säger som jag gör. Liksom, det är inte så att man bara, wow gumman du har koll. Så jag fuckar lite för mig själv där. Men oh ja, ni är mina bästa vänner. Jag tänker fan inte ljuga för er. Hej! Hon är fake. Men vadå blir rätt placerad? 4 timmar 111 spänn! Du vet att när jag, ni, alltså det här är lite så kom ni på bilen in. Då betalade jag 800 kronor i parkering. 800 kronor i parkering. Alltså den här idioten ska fylla sin läppar idag. Är nej, du inte nervös? Min näsa. Ja, läpparna. Jag är jättenervös och det är bara benen. Jag fattar ont jag liksom. Jag vet hur ont jag är. Alltså jag har ju slagit i näsan. Grejen, jag var ju typ kung av näsblod när jag gick på förskolan. Jag blödde hela tiden alltså. Och det är ju skitont i näsan alltså. Ja, jag bara betalar parkeringen igen alltså. Let's go out! Ju alla likadana kameror. Jag bara, är den inte? Men det enda sättet man känner igen min på det är att den är helt trasig. Alltså jag har tappat den i stengolv så många gånger. Du har liksom kommit långt. Jag vet inte vad. Ska du göra unboxing! Vi passar så bra i lyxmiljö. Snälla, jag är från porten, jag vet inte hur man beter sig på ett fint hotell. Okej, här har vi mattor. Fokus. Det är så fucking good. Gott. Vi är alltså på hotell. Har bra att prata med Madmina. Vi är på Scandic som ligger vid Sturplan. Och nu har vi fotat. Här står jag och pratar. Här står jag och pratar helt ensam. Och nu har vi fotat lite ute. Och nu tror jag vi väntar på en taxi för att åka vidare. Okej, om hon skulle lägga ut den här imorgon, kan ni snälla följa mig på Instagram? För att jag har tappat följare, jag behöver vägen hon tillbaka. Matchtjej.cu. Om det inte tar med dig att inte döda jag blev precis mordhotad på Barse. Alltså alla fattar ju att
jag är väl, alltså jag är ursäkta poddens största fan. Alltså om de hade livepodd, jag hade stått längst fram med det största plakatet och bara Edvin kör, jag älskar dig. Här har vi då dagens location. Alltså hur fint var det inte här? Det är så jäkla fint ljus. Så nu ska vi fota här helt enkelt. Och det är skönt för att det är inte kallt alls här. Det blåser liksom ingenting. Vilket jävla guldställe. Kör vi. Nu håller alla på att göra TikToks. Och jag är inte så bra på TikTok. Jag är ju gammalmodig kärring. Så jag kör YouTube. Vi ser lite vines här. Ja, men ni är så snygga. Snälla. Ja, bra. Kör på mycket med händerna. Jättefint. Nu hörni, nu är vi typ klara, alla fryser igen. Nej, jag nu ska vi ändå sura och äta. Ja, det jag vet inte heller. Åh, jävlar vad kallt. Nu är vi hemma hos Sofia. Klockan är 13.07. Vi kom precis hit och vi ska käka lite. Jag ska ju på med hoodie igen för att jag är så kall. Jag tror inte ni fattar, alltså det har verkligen varit kallt. Det har typ regnat och sådär. Men det har ändå varit sol emellan, så det är ändå bra. Det finns domma. Okej, så vi märkte precis att vi aldrig startar parkeringen. Nu har Ida bytt om för hon ska fotas igen hemma hos Sofia. Så vi är här hos Sofia. Ja, här är jag. Ja, går det bra, ser du? Jättebra. Filma huset, filma hemmet, det är så fint. Alltså kolla liksom. Filma överallt. Tack så mycket. Så jävla fint. Nej, men det är så högt i tak. Alltså jag tror jag får plats 3 gånger på längden och jag är ändå lång. Alltså det är verkligen så fint. Man blir på att filma TikTok, alltså jag är så dålig på det här. Nu ska jag alltså skriva lite här. Det här kommer alltså komma med tröjorna när man köper dem. Så när ni köper en topp så kommer det komma en liten bild och en med vilken färg. Och sen här i så kommer det stå lite. Så nu ska jag skriva det. Och nu ska det vara snyggt. Så. Det här kommer alltså komma med i topparna. Hur gulligt. Nu ska vi fota en sån här då. Jättedejt. Okej, så vi glömde ju då att betala parkering. Men det ser inte ut som att vi har fått någon böter. Hur sjukt, vi har stått i stan hela dagen. Nej, kolla, det är ingen. Det är ingen. Oh my god, vi sparar 300 spänn. Tillbaka till orten då. På mig innan liksom. Nu hörni, är vi på Ikea. Det här är skitoklart, jag vet inte riktigt vad vi gör. Det var grund av mig, haha, guilty. Vi ska byta några grejer, jag vet inte, vi har en och en halv timme att döda. Så vi åkte hit. Jag börjar typ bli hungrig igen alltså. Jag vill käka. Vi ska hämta den här vi någonstans. Vi är Skärholmen sen. Ja, jag har inte sagt det, men det har gått skitbra idag i alla fall. Alltså jag har varit mycket bättre än jag trodde. Jag var ju jättenervös att jag skulle vara skrev och sånt där. Jag hoppas bara verkligen inligt att bilderna blir bra. Du kan bara acceptera det. Förresten. Folk kommer ju bara, what the fuck. Kolla på han då. Och här går jag i mitten. Vi bara, hello Thailand. Är du nervös eller? Skojar jag inte, hon bajsar på mig snart. Jag kan ta den. Vad är målet? Den ska bli rak. Jag säger till när det sticker till, okej? Okay? Nu sticker till. Oh, oh, you have me caught in every word that you will. You're bad of lies. You can never make eye contact. So for my contact, bitch! Okej hörni, jag är äntligen hemma. Klockan är 18.42. Och jag tror inte ni förstår hur trött jag är. Alltså jag har haft skitkul idag. Men jag har frusit och vi har varit ute. Och jag har stått och lätt. Alltså ni vet ju hur trött man blir av att stå
här liksom. Och jag blir så trött i huvudet. Det känns som jag har varit i skolan gånger tre typ liksom. Så nu ska jag äta snitzel med kul potatisbea och bönor. Och bara chilla. Så det här är typ, det här är verkligen den bästa känslan jag vet. Det är det bästa jag vet. Bara komma hem efter en dag som har varit rolig. Men alltså, hur kul den har varit på dagen. Alltså bara komma hem och chilla. Bästa jag vet. Och det var helt enkelt det. Nu har jag bara suttit och redigerat. Så att nu är jag liksom framme i vloggen. Vilket känns så skönt. För att det här kommer liksom komma upp imorgon. Hur nice är inte det då? Jag vill verkligen bli bättre på att lägga upp vloggar närmare in på när jag filmat dem. Och jag ska verkligen försöka framöver att leverera till er. YouTube är ju det jag tycker är absolut roligast. Jag kan känna typ att jag blir lite liden av att det tar så lång tid att redigera ibland. Men jag vill verkligen prioritera det framöver. För att det här är det jag tycker är roligast. Då får det vara skitsamma om det är lite tomt på Instagram ibland liksom. Men jag känner typ inte att jag sammanfattade dagen tillräckligt bra. Jag vet inte, allt gick så himla fort. Vi kom i alla fall dit och sen så har vi fotat hela dagen i princip. Och det vi fotade idag var då alltså de här festtopparna. Som vår frisör tillsammans med några andra nu har släppt. Jag kan lägga in Instagram-kontot här. Där ni kan gå in och kika på allting. Det kommer komma upp massa bilder. Och hemsidan finns länkad där. Och så kommer komma massa bilder från idag. För att idag har vi nämligen fotat med massa content och dels till hemsidan. Så spännande och läskigt att få in på hemsida. Och jag hade ju då på mig den gula toppen. När ni beställer hem en gul topp så kommer det vara en liten text här som ni såg. Nu är det inte det just den här för det här är ju min. Men det kommer vara det eran. Den andra toppen som jag fotade, den har inte släppts än. Så det är därför ni hittar den på hemsidan om ni letar efter den. Men topparna kommer då i den här lilla lådan som vi också vikte ihop. Just för att vi influencers är med i liksom paketeringen. Och sen så kommer topparna då i den här lilla lådan. Och grejen med de här är att de är så jäkla stressiga. När vi kom på morgonen så låg de på ett bord och de var så här små. Jag bara tänkte, det där kommer inte gå. Men de är så stretchiga så att det är liksom one size fits all. Så jäkla smart idé. Så att så här ser de ut. Ni såg ju på oss allihopa idag. Och sen så plockade jag även med mig en svart hem. Jag tycker det är så kul att få vara med och stötta när folk gör och släpper egna saker. Och framförallt när det är Sofia för att hon är en så jävla driven människa. Och verkligen girl fucking power. Och det är verkligen inspirerande för mig att se. Och jag tycker hela den här dagen var väldigt inspirerande. Jag var ju väldigt, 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 väldigt nervös innan. Men det kändes bra. Och ja, jag är väldigt glad och nöjd med mig själv. Och jag vet inte om det så här framgick i början att jag fotar ju absolut mycket. Alltså herregud, snälla, det enda som finns på min Instagram är bilder på mig själv. Men jag brukar inte fota med publik, med andra i grupp. Alltså jag brukar liksom inte vara på bild med folk. Och det är verkligen en helt annan sak. Men det är bra träning och jag tycker att det är skitkul. Alltså om man hade haft utseendet så hade jag ju lätt velat jobba som modell. Men jag tror inte att det är ett alternativ tyvärr för mig. Men ja, bygga upp till alla tjejer som kommer idag. Skitfeta är ni allihopa. Verkligen. Det är så jävla coolt vad man kan göra med sociala medier idag. Alltså det är guld. Verkligen. Jag vill också hylla fotografer idag. Vi fotade då med Lisa Höök. Och jävlar vilken tjej kan jag bara säga. Allt blev så naturligt och bra. Och nej, alltså jag kunde, det kunde inte varit bättre helt enkelt. Skitnöjd är jag med dagen. Och som sagt, jag ska försöka leverera bättre vloggar. Ni vet att jag alltid vill ha konstruktiv kritik. Så kommentera vad ni tycker. Så hörs i nästa video. Så länge får ni inte glömma att prenumerera och kommentera vad ni tycker då. Gilla gärna videon också och följ mig på Instagram, kolla in tröjor, kolla in Bespoke Curls på Instagram. Det var väl helt enkelt allt. Glöm inte slå på notisklockan också. Nu ska jag gå och lägga mig. Så kommer den här videon upp imorgon till er när ni vaknar. Puss!